En herdepojke satt i en backe och vaktade byns får. Han hade tråkigt, så han ropade: "Kvargen kommer!" Byborna kom genast springande. Men när de kom fram syntes ingen kvarg. "Ropa inte kvarg, herdepojke, när det inte finns någon kvarg." "Kvarg!" Men pojken ropade igen: "Kvargen kommer!" Och den här gången har pojken faktiskt rätt. Verum hälsoyoghurt kvarje här. En krämigare kvarg, fullproppad med Verums unika bakterier.